Hej alla glada barn och välkommen till Behind the Scenes. Sluta med skånskan. Idag så har vi filmat med Andreas. Hej Andreas. Hej allihopa. Edvin är här och Max han är här. Och vad roligt att Andreas är här. Och i vår glada gång har vi polar. Och här kommer lite behind the scenes till filmen. Livets hårda skola. Ska du först gå hem och försöka se när liksom kontrollerar? Det var krav, så hej, det måste Kristina. Så nu när jag får träffa dig, Kristina, så ska ni få träffa kärleken i mitt liv. Kärleken. Dig, underbara Kristina, så ska ni få träffa kärleken i mitt liv. Ska ni få träffa kärleken. Kristina, så ska ni få träffa kärleken i mitt liv. Nu när jag har fått träffa dig, underbara Kristina, så ska ni få träffa kärleken i... Vad går det? Jag tycker jag kan gå iväg lite smått så. Ska ni få träffa kärleken i mitt liv? Förlåt! Det kommer bli mycket bättre om vi släpper alltså, den här. Så och sen så om vi kunde få... Kanske ljuset... Skå på naturligt ljus. Ja, det blir bättre för annars kommer det bli så varierat. Och så kör du på... Chrissy på Insta och Kick. Och här är välkomna till behind the scenes. Mr. Liner, you are Liner. Linen, action. Och så åt du upp saltgurken ändå. Sexton, alltså vad håller du på med? Det finns inga gränser för kärlek. Det var nästan förutom den så gick det jättebra. Varför kan inte du visa känslor på det här sättet? Jag är lite sånt. Ah, okay. Oh my. Kan inte du visa? Det är ju... Och sen på Erik, du svarar bara tack och sen så gör du när jag och Chris här gör som intro. Du kanske tar bort oh my. Ja. Jo men oh my. Det låter nästan lite som att det skulle vara din repil. Oh my. Ja men så skiter det. Så mycket men du kan vara så speechless att Tobbe. På de enda replikerna du har den här innan du säger Kristi. Nej, Kristi och Kristi på Insta. Latexgumman. Nej, jag vet, Candy Crush. Candy Crush. Instagram. Gina Tricot. Fuki. Death Metal. Kawaii. Death Metal måste vara med. Death Metal. Vad sa du? Death Metal. Vokavai. Action. Nej, Candy Crush. Instagram. Förlåt. Det är ett regnigt Stockholm. En bofink sitter högt uppe i träd. Där är så. Ska vi göra en pussen? Sluta. Förlåt. Jag var på Candy Crush. Candy Crush. Candy Crush. Instagram. Gina Tricot. Fuki. Vi går på listfest. Kan Max gå
just därifrån eller? Leave the room! Amors pilar har verkligen träffat våra hjärtan. Vilka pilar? Vilka pilar? Con los terroristas!